älskar fiskar. Jag är en skål för alla kvinnors ära. Jag är ett steg mot slumpen och fördärvet. Jag är ett steg mot slumpen och fördärvet. Jag är ett språng i friheten och självet. Jag är ett språng i friheten och självet. Jag är blodets viskning i mannens öra. Jag är blodets viskning i mannens öra. Jag är blodets viskning i mannens öra. Jag är ingen kvinna. Jag är själens frossa, köttets längtan och förvägran. Jag är en ingångsskylt till nya paradis. Jag är en ingångsskylt mot nya paradis. Jag är en flamma, sökande och käck. Jag är en flamma, sökande och käck. Jag är ett vatten, djupt men dristigt upp till knäna. Jag är ett vatten, djupt men dristigt upp till knäna. Jag är eld och vatten i ärligt sammanhang på fria villkor. Jag är ingen kvinna. Jag är ett neutrum. Jag är ingen kvinna. Jag är ett neutrum. Jag är ett barn. En bars och ett djärvt beslut. Jag är en skrattande strimma av en schalakans sol. Jag är ett nät. Skål för alla kvinnors ära. Jag är ingen kvinna. Jag är ingen kvinna. Jag är ett neutrum. Jag är ett barn. En pars och ett djärvt beslut. Jag är ett neutrum. Jag är en skrattande strimma av en schalakans sol. Jag är ett nät för alla glupska fiskar. Jag är en skål för alla kvinnors ära. Jag är ett steg. Jag är ett slumpen. Och för fördärvet, jag är ett språng är i friheten och självet. Jag är blodets viskning i mannens öra. Jag är själens frossa, köttets längtan. Jag är blodets viskning i mannens öra. Jag är själens frossa, köttets längtan och förvägran. Jag är en ingångsskylt mot nya paradis. Jag är en flamma, sökande och käck. Jag är ett vatten, djupt men dristigt upp till knäna. Är ett vatten, jag är eld och vatten, men dristigt upp till knäna. På fria villkor är eld och vatten i ärligt sammanhang. På fria villkor.